Hej allesamman och varmt, varmt välkomna till Malmö högskola, blivande Malmö universitet. Behöver inte säga det på engelska, det är fantastiskt. Seminarium kring hur kan vi tillvarata nyanlända elever och lärare i skolkrisen Sverige är rubriken. Vi har en eminent panel. Mitt namn är Soledad Piniromisa och jag har äran att vara er moderator. Jag tänkte faktiskt som att ni ska få börja presentera er kort. Och sen så ska ni få svara på bara ja eller nej. Jag vet att det är en utmaning. Men i rubriken så säger ju skolkrisen Sverige. Vi kommer sen djupdyka just kring hur tillvaratar vi elevers kompetenser. Och hur ser vi till att kunna matcha rekryteringsbehovet av lärare. Men vi börjar med just, har vi en skolkris i Sverige? Ja eller nej? Kerstin Tam är rektor för Malmö högskola, blivande universitet. Nej, säger jag. Nej. Camilla Waltersson Grönvall, utbildningspolitisk talesperson för Moderaterna. Ja, säger jag. Hej, Laid Boakas heter jag. Jag forskar interkulturalitet och lärande vid Malmö högskola. Ja eller nej, har vi en skolkris? Nej. Nej. Lena Adamsson, direktör för Skolforskningsinstitutet. Nej, ingen kris. Mm. Lena Hallengren, ordförande i utbildningsutskottet i riksdagen, socialdemokrat. Vad svårt det blev. Kris är ett väldigt starkt ord. Så att jag, ja eller nej? Lutar åt ett nej. Okay. Roberto Citerio, avdelningschefen, avdelning i Malmö stad som heter Pedagogisk inspiration, serviceavdelning till våra tre skolförvaltningar. Och jag säger nej. Nej. Det var flest nej och ett ja. Vi har ju, som det står i inför den här, det seminariet, så hade Sverige privilegiet att ta emot 71 000 nya elever förra året. Och samtidigt har vi en utmaning att vi kommer behöva rekrytera 91 000 nya lärare fram till 2019. Så det finns ju vissa utmaningar. Men det är också så här, väljer vi att se det som en kris eller finns det mer möjligheter i det? Kerstin, varför valde du att säga att vi inte har en kris? Medan varför tror du att vissa ser det som en kris? Jag tror att det ger oss fantastiska möjligheter nu att utveckla en social hållbarhet. Om vi nu tar tillvara då på våra elever och lärare, nyanlända lärares erfarenheter, kunskaper och så vidare, så har vi fantastiska möjligheter att skapa en hållbar samhällsutveckling i Sverige. Men det kommer att vara en utmaning, men det var därför jag sa nej, för att jag tror på att det här är möjligt. Mm. Camilla, du sa ja. Ja, jag sa ja, men jag sa det inte utifrån att jag inte tror att det finns fantastiska möjligheter och att det finns mycket vi kan göra för att åstadkomma en stor förändring. Men jag sa ja utifrån att vi har kunskapsresultat i den svenska skolan som är väldigt besvärande. Och vi ser inte att de hittills har vänt upp på ett sådant sätt att det känns tillfredsställande. Och till detta har vi nu en fantastisk utmaning, skulle jag vilja säga att det är. För jag tycker det är fantastiskt att vi har tagit emot så många nyanlända barn och också lärare. Så det gäller att vi har rätt åtgärder för att nu ta tillvara detta. Men utifrån de kunskapsresultat vi har, utifrån de erfarenheter jag har av alla de studiebesök jag gör i många skolor, det ser så olika ut. Det finns skolor som hanterar det här fantastiskt, men tyvärr har jag sett också skolor som hanterar det här väldigt, väldigt dåligt, skulle jag vilja säga. Faktiskt. Vad får det för konsekvenser för de skolorna som hanterar det dåligt? Det får ytterligare bristande kunskapsresultat. Att det känns som att oavsett om man kommer ifrån ett annat land än Sverige eller om man är svensktalande, så får man inte resurser, man får inte stöd. Man får inte stöd i sin kunskapsutveckling på ett sätt som de här barnen och individerna behöver för att kunna få ett liv som innebär att man kan välja längre fram. Leid, du är universitetslektor på Malmö högskola och har forskat också lite närmare kring många olika områden, men också har sammanställt forskning kring nyanlända elevers just möjligheter och utmaningar att integrera snabbt i den svenska skolan. Hur skulle du sammanfatta de utmaningar och möjligheter som finns? Först och främst, själva diskussionen handlar väldigt mycket om mottagande och inkludering hela tiden. Hur ska vi ta emot dessa elever, hur ska vi inkludera dem?
Och jag svarade nej för att det är ett väldigt komplicerat nej. Ett väldigt, man kan säga nej, men för att vi vet ju att vi har ju potential i Sverige att kunna möta de här utmaningarna som finns både på universitet, på högskolor och ut också bland skolor och kommuner. Men problemet ligger i att det finns ju kanske för lite samarbete och samverkan kring de här frågorna på olika nivåer som gör att de här utmaningarna blir kris i slutändan. Så själva krisen kan jag säga, det är inte själva nyanlända. Krisen är i samverkan. Krisen är i hur vi... Men då var det redan... Är det, förlåt att jag bryter dig. Bara rent så. Ja. Men är det saker som redan inte fungerande som sen när det sätts under press att det märks brister i det? Eller, för samverkan behövdes väl även innan? För... Ja, för det är just det som är problemet idag. Att vi har ju tillräckligt med kunskap. Vi har tillräckligt med duktiga experter i de här frågorna bland högskolor, kommuner, duktiga lärare, eldsjälar. Men just hur vi organiserar det är själva när jag säger mottagande, det är själva organisering av mottagande av dessa elever, hur vi fördelar dem bland kommuner. Vissa kommuner har aldrig haft nya nyanlända elever och helt plötsligt får de en jättestor andel elever som inte har kunskap. Hur ska vi ge dessa kommuner hjälp att kunna möta de här eleverna? För det är just det här med kompetensförsörjning som brister till exempel i många kommuner. Hur ska vi skapa en bank av kompetens som hjälper också dessa kommuner som har fått så många elever? Det där, där kan vi säga att det är ingen kris, men det är en utmaning för de här kommunerna som har tagit så många elever som inte... De är vana vid att ta emot. Okay. Så vi målar upp lite utmaningar. Vi börjar gå in också. Vi kommer fokusera under samtalet just på lösningar. Och vad finns det för konkreta lösningar för att skapa den hållbarheten som Kerstin nämnde? Lena, du är direktör på Skolforskningsinstitutet. Utifrån perspektivet från just Skolforskningsinstitutet, vad ser du som, vad finns det för möjligheter och utmaningar? Jag tänkte faktiskt ta min utgångspunkt inte i min nuvarande verksamhet utan utifrån mitt eget tidigare, får jag väl säga, mitt ursprungliga forskningsområde. Mm. Och det gör jag där, som handlar om identitetsutveckling. Och det gör jag därför att jag var på en stor konferens i våras på Kungliga Vetenskapsakademin som hette Learning for the Newly Arrived. Och jag gick dit för jag tänkte att jag måste lära mig så mycket som möjligt. Och så kom jag till en konferens som nästan bara handlade om identitet, identitetsutveckling, värdegrundsfrågor. Och då tänker jag att utmaningen som vi har här, det handlar rätt så mycket om identitet. De personerna som kommer hit, vare sig det är barn, tonåringar eller elever, så handlar det att de ska omforma sin identitet. Och det är en väldigt, väldigt viktig fråga. Varför ska de omforma sin identitet? Om man ser så här, identitet är ett dubbelt begrepp kan man säga. Alltså det handlar både om självbilden och om andras bild av en själv. Det är ju någonting som växer fram i interaktion med din omgivning. När du rycks upp från ditt sammanhang så måste du omforma den. När du kommer på det här sättet som många av de nyanlända gör så får man ju stora... alltså man får liksom föra en kamp på flera fronter. Dels så försvarar den identiteten man har. Men sen måste man, och den blir ju väldigt ofta ifrågasatt i de här sammanhangen. Man blir misstänkliggjord och nedvärderad och ifrågasatt på olika sätt. Dels ska du försvara det. Och dels ska du bygga en ny identitet, omforma den snarare, i relation till alla nya koder som finns i det nya sammanhanget. Och det här tror jag är den stora utmaningen, att det måste vi ta på allvar. Vi måste förstå att vi är med hela tiden i varje sak vi gör. På individuell nivå och på större gruppnivåer, systemnivåer, så är ju vi med i den processen. Så vi har stort ansvar. Att, för om vi går till huvudfrågan, alltså just att elever ska kunna tillvara ta till sig kunskaper på bästa sätt och rustas för att integreras in i samhället. Så menar du att just att vara medveten om den här omformningen av identitet är en nyckelfaktor för att det ska fungera? Det är det faktiskt. Vi ser språkfrågan som den jättestora frågan. Jag skulle säga att det här är den grundläggande frågan som är ännu viktigare, att vi förstår att vi är med i detta, med och formar, och att vi måste se vad man har med sig redan och ta tillvara på det. Okej, tack. Lena, håller du med? Och ser det som i Sverige, jobbar vi på det sättet idag för att kunna möjliggöra för elever att snabbare kunna integreras och ta till sig kunskaper?
Det har jag inte funderat så väldigt mycket på, kan jag väl ärligt säga. Men jag vill nog understryka liksom det faktum att det ser väldigt olika ut. Och att de kommuner, de skolor som under lång tid haft ett stort mottagande, de är väldigt duktiga. De tror jag ser det arbetet. Men jag tycker man kan inte riktigt tala om, gör vi i Sverige så? Det ser för olika ut, erfarenheterna är för olika. Så att nu gäller det att vi ser, uppmärksammar och uppskatta de som under lång tid tagit ett stort ansvar, som har utarbetat goda metoder och faktiskt nått goda resultat. Hur görs det konkret? Ja, men det görs ju i olika kommuner där man, jag menar, skolor där man har hittat liksom sätt att både hur man kartlägger kunskaper, hur man samverkar i lärarkollegiet, hur man tar till sig. Ni som politiker konkret, för det finns, alltså, det finns styrkor och svar, och ni säger också att det ser väldigt olika ut i olika kommuner, vilket utifrån ett elevperspektiv är inte alls bra. Och det är vi medvetna om, att det ser väldigt olika. Hur jobbar ni aktivt för att jämna ut och för att sprida också de goda exemplen? Ja, men dels så är ju det en av de uppgifter som vi har arbetat med under våren, och se till att fler kommuner tar ansvar, att fler skolor tar ett ansvar. För man kan ju inte bli duktig på att ta emot nyanlända, på att integrera, om man inte har elever som man på något sätt får öva sig på. Utan det är klart att det är viktigt att det finns målgrupper som man ser och som man får jobba med. Om politiken sprider goda exempel kan väl liksom tålas att diskutera. Det görs ju på många olika sätt, och inte minst är det myndighetsuppgift, inte minst är det forskningsuppgift, och inte minst är det en fråga för en skolledare naturligtvis, som vill nå goda resultat, att skaffa sig kunskap om de som är mer framgångsrika än en själv, se till att ta till sig de goda exemplen och försöka göra det. Inte att politiken sprider, men att underlätta att sprida och att jämna ut framförallt. Det är två väldigt olika saker. Men goda exempel är kanske inte politikens uppgift bara att sprida, men att se till att resurser fördelas på ett sätt som gör att man får likvärdiga förutsättningar. Att ha en lagstiftning som är på plats, som innebär att alla kommuner är med och tar ett ansvar, underlättar ju både för de som har ett stort mottagande, men tvingar ju också de kommuner som tidigare inte haft ett mottagande att ta ett mottagande och hitta arbetssätt för det. Men också att både friskolor och kommunala skolor har möjlighet att ta emot elever. Så att på de sätten arbetar ju politiken snarare än att sprida goda exempel kanske. Ja, jag är med på det, att ni inte sprider goda exempel. Men att, Camilla, du kommer få kommentera, men jag tänker Roberto först. Du är chef för pedagogisk inspiration i Malmö. Det må jag. Det är en fantastisk titel tycker jag. Men om du bara kort berättar just vad gör du som chef för pedagogisk inspiration, och också du i din vardag och i ditt jobb så möter du ju lärare, skolor och framförallt elever, och vilka utmaningar och även möjligheter finns det för de eleverna, och vad hindrar idag kanske just att elever snabbt integreras i skolan och att ta till sig kunskaper? Många frågor. Jag vill bara först kommentera mitt nej, för jag känner inte igen att det är en kris. Nej. Utifrån det perspektivet, jag ser inte det när jag möter vår verksamhet ute. Man har ändå tagit emot många nyanlända i fjol och gjort det på ett exceptionellt bra sätt. Vi har tre skolförvaltningar som är väl förberedda, så vi kan inte måla ut att det skulle vara någon form av kris. Någon kommenterar skolresultaten här också. Jag vet det vi har mätt när vi sa att det är dåligt resultat. Det är inget värdemätare på hur vi har gjort vårt jobb då. Många av de eleverna som kommer till oss, jag skulle säga att det är möjligheter. Vi är ute på en global arena. Det finns mest nytta vi kan få av det här. Men det är förknippat med vissa utmaningar. Och det är utmaningar vi måste lyfta till ytan och prata kring. Och en del av de här utmaningarna kan vara känsliga, absolut. Men om vi inte pratar om det så kanske vi går in i en kris, men vi är inte där än. Nej. I mitt jobb när jag möter både lärare och elever så är det så att vi ska stötta dem i deras mottagande av de här eleverna. Det är vi ute för att liksom bistå. Och det vi kan se som den största utmaningen för Malmö stads del då, det är segregationen. Och kanske inte segregation utifrån om man är nyanländ eller inte, utan med den socioekonomiska segregationen. Det är egentligen det som är kärnan. Malmö stad är en tudelad stad kan man säga, där den bästa delarna är väl socioekonomiskt stark och den bästa delarna är socioekonomiskt svag. Det är det som är utmaningen, att hitta broar att lösa det. Det är det vi måste. Vilka konsekvenser, alltså det är inte, men om du pratar en klar, alltså vilka konsekvenser får det att det är segregationen just för elevers möjlighet att ta till sig kunskaper? Lärde kan säkert prata mer om det. Just kamrateffekterna på lärandet vet vi att det har stor betydelse.
Är det då väldigt segregerat som man som nyanländ kanske bara träffar elever inom samma språkgrupp eller inom samma delar av världen, så blir man ju begränsad i sitt sätt att skapa relationer. Men segregerat, jag förstår. Och ja. också när det här blir kris nu eller inte. Jag är uppvuxen i Malmö, har gått i Rosengårdsskolan och är stolt skåning. Och det var ju segregerat redan när jag var ung. Men idag, alltså det är inget nytt att det är så här, oj vilka utmaningar. Vi har segregation. Mm. Och hur kommer det sig då att vi hit, vad har funkat hittills och på vilket sätt också går det? Vad ser ni för möjlighet? Och ni har testat, har jag sett också, olika metoder i Malmö. Just, vad har det fått för effekter? Just nu har vi på grundskolan, har vi det som vi kallar musik, som är en mottagningsskola. Så där, dit kommer alla få ett inskrivningssamtal och en kartläggning. Så de som jobbar på musik är experter, kan man säga, för att ta emot dem. Utifrån det man kommer fram till där, så ser man till att man hittar bra skolform just för de här barnen som kommer dit. Då. Och det koncentrerar vi just på de äldre eleverna. Vi ser just också att de äldre eleverna är svåra. Kommer man hit i åttan så begär vi att de ska läsa in hela grundskolan på ett och ett halvt år. Det vet man att det är orimligt kanske att göra det. Så då ser vi till att de får ett bra mottagande och att en bro byggs till gymnasieskolan. Men ni bussar, eller gör ni, eller ser till att just att man inte kanske går i skolan i samma område för att det ska bli en annan kamerateffekt? Jo, vi tog ett kontroversiellt beslut och stängde Rosengårdsskolans högstadiedel. Ja, där jag gick. Ja. Inte då. Och det var inget lätt beslut att ta. De eleverna då har vi bussat ut i staden. Vi kan se, om vi bara följer betygsresultaten, så kan man säga att samtliga av de eleverna har fått ett bättre betygsresultat. Det man inte har tittat på, lite det du är inne på, vad händer med identiteten? Vi utbildar inte bara för betygen. Vi utbildar hela människor, så att man bör titta också lite på vad får det för effekter när man gör den här typen av beslut, mer på hela människan, just identitetsutveckling. Och där har vi inga bra verktyg att följa upp dem på. Men betygsresultatet har de fått mycket bättre. Vi kommer ju som sagt fördjupa oss lite mer kring lärarna, men om vi fokuserar just på eleverna, så det har kommit upp lite olika faktorer, bland annat just att det ser väldigt olika ut i landet, att segregation är ett hinder. Du var inne på just den här att omformningen av identitet. Jag vet, Lahid, också att du har tittat närmare på hur det, att man inte validerar, alltså att i valideringen av nya anlända elever så saknas det vissa viktiga bitar. Kan du kort berätta och vad det också får för konsekvenser? Alltså själva kartläggningsmaterialet som Skolverket kom ut med under januari månad, där har vi väldigt, väldigt vilket kanske uppmärksammat saknaden av just det här med identitetsbiten som lyftes upp här, och just lika behandlingsfrågorna, demokratifrågor, hur kan man kartlägga elevernas syn på demokrati, jämställdhet, dessa frågor som egentligen som formar medborgaren. Eleven till exempel har ju formats i en annan kulturell, social, politisk kontext till en elev som flyttar till en annan kulturell, politisk kontext och så vidare. Den gamla elevidentiteten ska antingen matcha eller gå i strid med den nya kontexten. Och det är just de här frågorna som är väldigt viktiga för hur kan vi se till att den här eleven formas utifrån. Jag förstår att det blir kanske större kulturella skillnader när man kommer från olika länder, men jag kan tänka mig också historiskt i Sverige, när man har olika socioekonomiska bakgrunder och börjar i skolan, så har man också olika sätt att se på auktoriteter, också se som jag en del av samhället, vilka privilegier. Är det frågor som man har jobbat med innan? Eller förstår du själva kartläggningsmaterialet, jag ska bara sammanfatta, det handlar väldigt mycket om kunskapen i ämnena och språkkunskapen. Man har inte fokuserat på hela eleven som sådan, som du lyfter upp här. Eller eleven. Men har man möjlighet och resurser att göra det med alla elever, tänker jag, att fokusera just på. Det låter ju fantastiskt, men och varför, då blir min fråga så här, varför är det viktigt om jag skulle vara politiker? Ja. Om man skulle säga, vad ska jag investera i? Varför blir det viktigt? Hela diskussionen i samhället ofta handlar väldigt mycket hur ska vi, för att ofta när vi pratar om de här eleverna pratar vi om olika utmaningar. Det pedagogiska utmaningar, språkutveckling, kartläggning. Sen talar vi väldigt mycket om organisatoriska utmaningar.
ska vi ha direkt integrering, det vill säga i klasserna, eller ska vi ha förberedelseklass, eller ska vi ha mottagande skolor till exempel. Mm. Sen har vi integrationsmässiga utmaningar. Hur kan vi integrera och inkludera dessa elever in i samhället? För många av de här eleverna som vi lyfter upp här har ofta ett problem med identitet och det här tillhörighetskänslan till den nya kontexten, det är det nya samhället. Och hur ska vi se till att dessa elever också känner sig välkomna? Och många av de eleverna som vi har fått senaste tiden har till exempel den religiösa identiteten är väldigt viktigt för dem. För att vi har alltid idag diskuterat, där diskuterar vi religion väldigt mycket. Många av de eleverna som jag har intervjuat själv har haft bara religion när de satt i en båt i Medelhavet, så de har bara Gud att se upp till. Mm. De har inte något annat. Så då, den religionen var väldigt, hade väldigt stor betydelse för dem, för deras identitet. När de kommer hit och försöker vi ta bort alla dessa bitar och fokusera på språk och kunskap i ämnena. Okej, men om jag förlåter dig för att vi ska alla hinna. Men om jag tolkar det rätt så är det så här, och det som ni många säger, att det är, så här, det är en helhet i individen. För att den ska kunna ta till sig kunskap så måste man se till den helheten och kunna också stötta i den processen för att på bästa sätt. Och då är min fråga, för att på bästa sätt kunna integreras i skolan. Och då är frågan, vad finns det för metoder idag och på vilket sätt kan just ett lärosäte som Malmö högskola, både när man utbildar lärare och genom forskning, bidra till att skapa en mer hållbar social utveckling som du nämnde? Om det är konkreta exempel. Ja. Dels så tror jag det är viktigt att man inte enbart ser på lärarutbildningen utan att man knyter an det här till, det är många olika samhällsutmaningar på en gång och så vi behöver få en flervetenskaplig ansats är viktig för att förstå helheten, tror jag, här. Och det är ju någonting som Malmö högskola har jobbat med i 18 år sedan man startade högskolan. Men även det här med breddad rekrytering och hur man kan faktiskt ta vara på studenter, och det är ju samma angreppssätt när det gäller elevers erfarenheter, insikter, kunskaper och kompetenser. Och det handlar ju inte bara om de nyanlända, utan det handlar ju om våra som har bott länge i Sverige eller alltid också, och både våra studenter på högskolenivå men i grundskolan och gymnasiet, att vi måste faktiskt utveckla vårt mindset här. Hur kan vi få ett ömsesidigt lärande? Hur kan vi ta vara på och lyssna in och också utveckla vår empatiska förståelse, att sätta oss in i andra människors livsvärldar och livsberättelser. Mm. Jag tror att det finns, där behövs det mer forskning. Det finns en hel del redan. Vi jobbar mycket mer på Malmö högskola med något som kallas utmaningsbaserat lärande. Jag tror att studenter från olika, från migrationsstudier, från hälso, som går i olika vård- och hälsoutbildningar tillsammans med lärarstudenter, behöver faktiskt utgå ifrån olika utmaningar, samhällsutmaningar som man försöker lösa med olika teoribildningar från olika vetenskaper. Så att jag tror att vi måste faktiskt öppna upp lärarutbildningen. Tyvärr kanske den skulle behöva bli längre, men jag tror att också den verksamhetsförlagda utbildningen, man kan nog lära sig ännu mer vad man gör om vi skapar väldigt bra övningsskolor och så vidare, sådana miljöer där man faktiskt kan få ut ännu mer utav den verksamhetsförlagda utbildningen också. Nu är jag en novis, men jag är professor i arbetsterapi, aktivitetsvetenskap. Jag tror väldigt mycket på det här med att göra saker tillsammans. Det är viktigt med de praktiska ämnena. Det är viktigt med de estetiska ämnena, idrott, kultur i skolan. Och där kommer ju den här jämlika, alltså jämställda skolan in. Barnen i, som är bor i vissa områden kanske inte har den här tillgången. Vi måste mixa upp det här på ett annat sätt och skapa de här miljöerna. Men vi har ju, tack. Ja. Jag tänker också så här, vi har ju en vision kring så här skulle det bli, eller det finns också lite olika teorier kring vad som skulle underlätta. Och samtidigt har vi den praktiska situationen att många elever ska in i skolan. Vi hade redan utmaningar i skolan innan när det gäller skolresultat och också skillnader runt om i landet, och det blir också lite en prioriteringsfråga. Och även tänker jag att det finns ju en möjlighet med den här pressen att uppgradera hela skolan på något sätt, för att det här att kunna se till individen som helhet har väl alltid funnits som ambition, just för att elever ska kunna ta till sig kunskaper på bästa sätt. Men jag tänker till dig som politiker också nu, utifrån det som har målats upp,
vad ser du är realistiskt och rimligt, och vad, vilka saker fokuseras det på för att kunna, så att fler elever får bra resultat? Ja, det är ju viktigt att konstatera att det finns naturligtvis ett politiskt ansvar och ett antal punkter som vi politiker kan ta ansvar för. Nu sitter jag tyvärr inte på regeringssidan, så att jag kan inte vara verksam eller aktiv på det viset. Men jag kan föreslå en rad saker, och jag är glad över att vi har från Alliansens sida en pågående diskussion när det gäller migrationsöverenskommelse och annat, inte minst när det gäller skolan. Men oerhört viktigt tycker jag, det är att vi får någon slags nationell samling där de goda resultaten, alltså där de goda exemplen, där man vet, där man lyckas, att det här får en spridning över Sverige. Jag tycker det är oacceptabelt att ett så pass litet land, välfungerande land i allt övrigt, inte har en funktion där man kan sprida hur det verkligen fungerar på ett bra sätt. Och hade jag varit chef för inspirerande verksamhet och pedagogisk verksamhet i Malmö, så hade jag ju sett till att Kryddgårdsskolan stod som ett stort föredöme för hela Malmö. För det är en skola som har gått på 4-5 år till ganska katastrofala resultat, skulle jag vilja säga, till att i år ha 86% av barnen behöriga för gymnasieskolan. Och där finns det väldigt, väldigt få, om än någon, som har en svensk bakgrund. Och där visar vi på ett sånt exempel. Annars är det inte min uppgift. Det är viktigt och det är underbart och det är fantastiskt i mitt uppdrag att kunna resa runt och se vad det fungerar. Tyvärr också att se vad det inte fungerar. Men det här är ju någonting som jag ser att Skolverket måste jobba med. Men utifrån att vi också har en situation där många lärare och rektorer faktiskt tycker att det är ganska krisartat. Vi ska ju vara väl medvetna om att här står människor med god erfarenhet av detta som ser det här ur lite olika perspektiv. Men för den enskilde läraren som för första gången tar emot 10 nyanlända elever i sitt klassrum, så är det ganska tufft just nu. Och man upplever inte alltid att det finns något stöd att hämta. Och där måste vi se att det finns dels en långsiktighet som vi, jag håller med om allt det ni säger, hur vi måste jobba och utveckla olika saker. Men situationen är just nu. För alltså det är naivt att tro att vi inte behöver ta hand om de här situationerna precis just nu. Och där står en massa lärare i augusti igen som har ytterligare en påfrestad situation. Då har jag ett antal förslag. Okej, de kommer sen. Vad bra att det är så konkret. Jag uppskattar det. Jag vill bara kommentera också Hermostadsskolan i Malmö, också en sån skola som har gått från väldigt låga siffror till de här siffrorna du sa nu. Och pratar man med rektorn där och frågar vad är det mest avgörande du har gjort? Ja, det är då att han har nått föräldrarna. Han jobbar jättehårt på att öppna upp skolan, jobba med föräldrarna och öppna upp civilsamhället. Och många av de här som kommer hit har en enorm kraft, men de får inte tillgång till det svenska offentliga rummet, och det är det han har gett dem. Och så får man den här kraften att han har faktiskt förändrats genom bara på några år då. Så det är en aktör, jag ser civilsamhället och näringslivet, måste vi öppna upp dörren och prata mer med dem. Vi kan inte bara jobba vi som institutioner, varken högskolan eller vi som förskola, grundskola och gymnasiet. Vi har ett civilsamhälle. Bjud in dem, prata med dem, då tror jag att man kommer längre. Bra, och många nickar här. Men ni till exempel som chef för pedagogisk inspiration i Malmö, så har ni ett samarbete med Malmö högskola. Och som du nämnde också, så behöver ju lärarna stöd för att kunna ta emot de här eleverna. Hur jobbar ni och på vilket sätt, vad ger det för effekter just samarbetet med Malmö högskola? Jag vill ge en eloge lite till Malmö högskola, för de har varit rätt så modiga. Det var inte riggat. Nej, det var det inte. Jag vill säga det, jag vill passa på ändå, för de har öppnat upp dörren och hittat lösningar tillsammans med oss som inte prövade innan. Och lite sådär, kanske lite utanför boxen. Som exempel kan vi vara att vi gör kurser för lärarna gemensamt, där mina experter undervisar, Malmö högskola examinerar, för att snabbt kunna ställa om. Det har vi aldrig kunnat göra innan. Det tar flera år innan man ska bygga en kurs som motsvarar behovet ute. Detta har vi gjort bara på några månader. Och det är lösningar som vi inte har sett tidigare. Vi jobbar faktiskt så att högskolan har anställt några professorer och doktorer som jobbar hos oss. Och vi har personal som också har doktorerat och bygger upp en gemensam forskningsmiljö för att gemensamt samproducera och hitta vad är det vi behöver göra för att vi ska bli framgångsrika. Så vi pratar inte samverkan med, vi pratar samproduktion, och det är en stor skillnad för mig. Samverkan har vi gjort länge, men vi har aldrig samproducerat så som vi gör nu.
Fint. Du nickar. Ja, det finns ju många exempel egentligen på hur vi samverkar. Och det finns ju till exempel Nektergalen också. Och där man ända sedan 97 tror jag har byggt upp ett samarbete kring hur våra studenter på högskolan träffar då elever i skolan en gång i veckan, och de byter livsvärda med varandra och möjliggör en framtidstro. Det har ju utvärderats det här ganska mycket, och nu är det över 2000 elever som har varit delaktiga i den här Nektergalen. Och så att det finns många goda exempel skulle jag säga. Det finns massor som behöver spridas. Ja, också. Och också beforskas, utvärderas på ett mer systematiskt sätt. Ja, ni tre har, så ni, jag har frågor, men ni ska få säga precis det ni vill säga. Och jag vill bara säga, sen kommer vi skifta över till lärare så att vi hinner med det också. Och du kommer få ge dina konkreta exempel också. Nej, jag ska bara tillägga någonting, att jag tillsammans med Roberto och andra chefer i Malmö stad har faktiskt diskuterat att vi ska skapa en plattform för nyanlända, pedagogisk plattform för nyanlända och lärande på Malmö högskola i samverkan, där vi samlar in både forskning, teori, samtidigt skapar olika nätverk av lärare, studiehandledare, nyanlända lärare, där de träffas, mötas, diskuterar, samtidigt anordnar seminarier, där vi kopplar ju praktik och teori, för att idag handlar väldigt mycket om aktionsinriktade insatser, inte enbart 7,5 poäng kurser på högskolan. Det handlar väldigt mycket om hur kan vi använda oss och tillämpa den forskning som vi har idag. Och då har vi redan haft en diskussion. I hösten kommer vi säkert att ha den här plattformen på Malmö högskolans hemsida, pedagogisk plattform för nyanlända och lärande, som kan användas till och med nationellt också. Bra, det var konkret. Tack. Lena. Men då skulle jag bara vilja, då hoppar jag in i min riktiga roll som myndighetschef för Skolforskningsinstitutet. Då skulle jag vill ha massor med forskningsansökningar från er. Vad vi gör är att vi finansierar praktiknära forskning för skolan. Och vi håller ju på, vi har haft den första utlysningen och håller på med beredningsarbetet nu. Vi hade över 120 ansökningar trots att det var en kort ansökningstid. Vi har jobbat fram en profil som, där vi väger relevansen och användbarheten för projekten i samma grad som den vetenskapliga kvaliteten. Det blir inte sämre forskning, jag vill säga, men det är med en gång. Det ska vara hög kvalitet på detta. Och den här profilen kommer vi att jobba vidare på med utifrån erfarenheterna nu, vad vi får in så att säga. Och det är den här typen av forskning som skolan behöver. Så att det vill jag hemskt gärna ha. Sen vill jag bara knyta an till de projekten som du pratar om, som vi hann nämna lite grann innan här också, med Nektergalen och så vidare. Jag har ju sysslat med en del forskning som handlar om preventiva arbetsmetoder med barn och ungdomar. Alltså att förhindra eller förebygga kriminalitet och skolk och missbruk och allt det här. Och vad som konstant kommer fram där, det är att den typen av program som körs i skolan, när man jämför dem i randomiserade kontrollstudier, om det är lärare, vuxna som driver programmen på lektionstid, eller om det är ungdomar som är typ storebror, stora syster generationen, så får man alltid bättre resultat när man jobbar via de ungdomarna som är lite äldre än så att säga, gruppen man vill nå. Så att bara rulla ut stora program som Nektergalen och liknande, det tror jag skulle vara en av de mest effektiva sätten att få in så många barn och ungdomar som möjligt ifrån, inte bara de nyanlända, men de områdena som vi redan har bekymmer med, som får role models helt enkelt. Att man kan faktiskt välja en annan väg än vad som kanske hade blivit ifall man bara hade stannat kvar i den egna kulturella kontexten. Lena? Jag tänker att det är ju väldigt glädjande att det är just Malmö högskola, Malmö kommun som ordnar sina seminarium, som definitivt inte klagar mest utan tvärtom, ska jag säga, klagar allra minst, hitta lösningar. Och det tycker jag, det säger någonting om att det finns en potential som man ser, som man tar vara på, att man inte bara gör som man gjorde innan och märker att det inte funkar, utan att man är beredd att pröva nya metoder, både samverkan och samproduktion. Och klagomålen, de som tycker att det är kris, de som känner att hur ska vi klara av den här uppgiften, det är ju de som inte har haft ett mottagande i princip. Så att jag tycker liksom att det är båda väldigt gott, att de som står mitt i verksamheten, som ser liksom en klass om dagen komma till Malmö, de liksom tar sig an den uppgiften och gör det
väldigt framgångsrikt skulle jag vilja säga. Sen får vi utvärdera om 10 år hur hela den här processen gick och hur integrationen fungerade, för det är ju absolut ingen skoluppgift. Det tycker jag blir märkligt när vi pratar om integration som en uppgift för skola och lärare. Det är en deluppgift för dem, men det är ju ett samhälle som har ett ansvar för att integrera naturligtvis. Mm. Tack. Vi går över just till rekryteringsbehovet av lärare. Att det kommer saknas 90 000 i Malmö, så är det 3 000 lärare som saknas, eller mer eller mindre ungefär närmaste tiden. Och vi har pratat också att det kommer många nyanlända som har mycket kunskap. Malmö högskola var tidigt ute just på att titta just närmare kring snabbspåren och också hur kan man snabbt se till att lärare som har kompetens kan komma ut i skolan. Hur jobbar ni idag och vad ser ni också just som möjligheter och utmaningar att fler tar till, alltså det vill säga att ni kan göra mer från Malmö högskola, men också att era erfarenheter, kunskaper och metoder sprids till fler lärosäten i landet? Kerstin. Vi skulle ju gärna vilja ta emot lärarna tidigare för alltså validering och kompletterande utbildning. De som har lärarutbildning och lärarerfarenheter. Så att tidigare, det är liksom, det dröjer ganska länge, och vi har ju också språk. Vi har ju språkkunskaper, så man kan ju mixa språk. Man kan undervisa på engelska och olika språk. Så att tidigare ta vara på. Det är många som redan går in, alltså som behöver ha en meningsfull aktivitet som kommer hit. Men vi har ju mycket samarbete då med bland annat Arbetsförmedlingen med flera, och nu också tar emot. Det kommer väl vara, hur många är det som nu kommer att gå det här programmet som börjar 30. Ja, 30, 90 stycken på ett år lärare som nu kommer att gå in i någon form av kompletterande utbildning. Men då har det gått 2-3 år innan man kommer så långt. Man blir lite orolig, kanske. Det behövs så många. Det tar så lång tid, och också att det kan ibland, som utom som moderator, att det känns att det görs mycket men inte tillräckligt, och det skalas inte upp i tillräckligt god takt. Och Vad är dina tankar kring det, och känns det som att ni från högskolan, vad blir flaskhalsen? Alltså vad är det som hindrar er att kunna göra mer? Nej, men vi måste väl skapa bättre processer och rutiner för det här, och Malmö högskola liksom många andra högskolor här och universitet samarbetar kring de här frågorna nu. Så att vi behöver samarbeta, vi behöver hitta bättre modeller för det här, och jag tycker att alla är väldigt öppna för att ta emot validering, kompletterande utbildning och så vidare när det gäller lärargruppen, och vi måste ta vara på dem så tidigt som möjligt, de som är lärarutbildade. Och nu får vi måste också beforska då det vi gör, för att det är så, och det kommer vi göra nu på Malmö högskola. De som går den här utbildningen kommer att kommer följas då med följeforskning på olika sätt, så att vi måste lära oss av det som sker nu hela tiden. Jag tänker, Roberto, du jobbar ju direkt med skolorna. Är inte du orolig? Eller? Du verkar lugn i och för sig. Men också, så här, hur ser det ut och vad kommer hända? Vad tror du om några år just med den här... Kommer man lyckas rekrytera? Jag har en positiv syn på den, så klart det kommer att lyckas. Jag skulle säga att det är egentligen flera yrkesgrupper. Det är förskollärare, det är grundskollärare, gymnasielärare, men även fritidspedagoger. Mm. Så liksom, det är på våra alla plan som vi behöver hitta några lösningar. Vi behöver snabbt, absolut. Men om vi gör det här snabbt så får vi ändå inte sänka kvaliteten. Så vi måste bibehålla kvaliteten, och de som kommer ut ska vara väl rustade för att kunna jobba där ute. Mm. Då behöver vi tänka lite nytt. Vi kanske inte kan säga att man ska in på högskolan, sitta där 3,5, 4,5, 5,5 eller lång tid det tar. Utan kan vi hitta andra utbildningssätt? Och där öppnar vi upp. Vi skulle gärna vilja att man kanske kan jobba hos oss samtidigt som man studerar. Om man kan hitta den formen av lösningar, så får man vardagskunskapen via oss. Mm. Vi kan vara med och hjälpa till att utbilda sig via övningsskolor och så. Men, och där kan tänka jag de nyanlända som kommer, som redan är lärare, som saknar pedagogiken. Nej, men om vi anställer några av dem, ni ser till så att de får den formella kompetensen, så hade vi haft en snabb lösning. Mm. Plus att många av våra elever pratar de språken också, så att språkbarriären är kanske inte så stor. Men jag tror vi måste sätta oss ner vid det runda bordet och hitta nya. Vi måste hitta nya lösningar. Vi kan inte göra det på så som vi gjorde tidigare. Som vi har gjort hittills. Vad säger du som politiker? Jag tycker det låter väldigt, väldigt bra, mycket det du säger. Vi måste
våga utmana lite grann hur det ser ut just nu. Hur kommer det göras konkret då? Och vad kan du göra? Ja, jag har en rad förslag på vad jag tycker ska ske. Ja, kör. Ja, en del är ju att vi borde direkt se till så att vi får svenska som andra språk på lärarutbildningen rakt över. Det här är någonting som efterfrågas från många håll och som vi har försökt påverka regeringen. Att det går liksom inte att vänta med det. Alla lärare, oavsett vilka ämnen man har, kommer att möta barn med andra språk. Så därför behöver vi ha det. Vi behöver ha digitaliseringskompetens, just därför att digitalisering är ett sätt där vi kan skynda på både valideringsprocesser, där vi kan underlätta den biten för lärare att bli både utbildade, validerade och också faktiskt för barn och unga att lära sig svenska. Det finns fantastiska exempel på detta. Men då behöver vi ha lärare som också hanterar digitaliseringsprocesserna. Vi måste tillåta fjärrundervisning i alla ämnen. Vi kommer att ha en brist på en rad olika områden under lång tid framöver. Vi ska jobba långsiktigt och vi kommer att lyckas med detta. Men vi har det som jag svarade ja på när det gäller kris. Den finns här och nu och det innebär att vi måste liksom hitta lösningar direkt nu. Mm. Så att det är svårt att inte sänka kvaliteten. Det kommer att vara den stora, stora utmaningen. Men det kommer vi att göra och vara tvingade att göra om vi inte hittar snabba lösningar samtidigt med de långsiktiga. Så fjärrundervisning i alla ämnen. Där krigar vi också lite med regeringen som inte vill möta detta i alla ämnen. Vi vill att vi ska använda somrarna på ett annat sätt. Vi tycker att Malmö högskola och andra högskolor och universitet ska jobba hårdare under de 3 månader som det är stängt. Och rektor nickar. Ja, men jag tycker också det faktiskt. Ja. Jag tycker det är ett enormt slöseri med 3 månader där vi faktiskt inte har fler kurser som erbjuds som har den relevansen och det behovet som Sverige har just nu. Vi brukar få det här fantastiska exemplet på Harry Potter-kurser som erbjuds. Och det gör det tack och lov inte överallt. Men det finns som exempel medan vi skulle behöva se till att våra lärarstuderande på 2 somrar hade de kunnat bli också SFI-lärare. Vi har en enorm brist där. Så att det finns mycket. Att kunna läsa det på distans är ett förslag vi har. Och vi tror också att vi behöver ha tillfälligt undantag från lärarlegitimationen när det gäller pensionerade lärare. Det är ingen långsiktig lösning, men det är en lösning som vi behöver just nu och här. Men bara en innan vi och Lena ska få kommentera. Men jag tänker det här med att det finns ett stort behov av att rekryteringsbehov av lärare. Det är ingen nyhet eller någonting som kom i samband med flyktingkrisen. Utan det visste ju förra regeringen också, och att vi har haft den här liksom missmatchningen när det gäller liksom kompetens och rekryteringsbehov. Varför har man inte jobbat mer proaktivt med det? Och varför liksom, eller har man gjort och vad har funkat hittills? För det är liksom, ibland låter det som att det är så, oj, det här uppstod nu, det har det inte gjort. Nej, och jag är faktiskt ganska kritisk när det handlar om validering och hur det arbetet som alliansregeringen gjorde. Jag tycker att vi skulle gjort betydligt mer. Det går inte att frånta sig det ansvaret. Men det kan inte hindra att vi från och med nu gör precis allting det vi bara kan och måste för att åtgärda detta. Och snabbspår in i läraryrket, det är just ett sådant förslag också. Att vi kan ha olika slags KPU. Vi ser ju att det inte bara är utbildade lärare som kommer, och det är lärare med extremt goda ämneskunskaper kan jag säga från många länder som kommer. Så att snabbt få ut dem i undervisning, se till att vår metodik, vår pedagogik och didaktik blir en del av deras vardag. För den har de sällan med sig kan vi ju säga, utan det är en betydligt mer auktoritära skolsystem ofta man kommer ifrån. Men att vi också behöver, alltså den lärarutbildning vi har idag. Det finns undersökningar som visar att det finns 8 timmars handledning för våra lärarstudenter. Så att visst går det att stoppa in en hel del till i nuvarande lärarutbildning utan att behöva göra den längre. Men också att göra den kortare som vi har idag. Okej. Okay. Lena? Ja, det är en blandning av vad som görs, vad som borde göras. Och mycket av det som Camilla nämnde tror jag vi är relativt överens om. Jobbar man med utbildningsfrågor så är ju lärarbristfrågan någonting som man blir väldigt bekymrad över. Det går ju liksom inte ett seminarium utan att det dyker upp här. Men när det gäller hela lärarutbildningen så är ju Malmö högskola ett exempel på en lärarutbildning där man har tittat på hur ser verkligheten ut, vad ska våra studenter möta, och sen anpassar man sin utbildning efter det. Det är så vi önskar att lärarutbildningen ska fungera, att inte vi från politiken ska gå in och hela tiden ändra förutsättningar. För det är det vi har sett
faktiskt alldeles för många gånger att man byter lärarutbildning och lärarutbildarna själva har inte möjlighet att utvärdera, rätta till, göra bättre. Utan innan de ens har hunnit utvärdera själva så har politiken sagt att nej, nu ska ni göra så här istället, nu ska ni göra så här istället. Och det vill inte vi. Vi vill inte göra om lärarutbildningen igen och igen, men det är klart att vi vill att den ska motsvara de förväntningar som finns på studenterna. Så att vi får väl se på vilket sätt som lärarutbildningarna själva möter behovet av svenska som andra språk och vad som annars måste göras politiskt. Jag tror att lärarassistentfrågan är ytterst intressant. Den har liksom växt, kan man säga, rätt mycket utifrån att man ska minska administrationen och sen ska man liksom hjälpa lärarna med olika enkla göromål. Jag tror att lärarassistent är ett utmärkt sätt att se på någon som verkligen bistår också i klassrummet, som bistår läraren. Jag tror att det kommer behövas, och då tänker jag både på lärarbrist, men jag tänker också rent språkligt. Man är en språkbärare, en kulturbärare. Det har ju blivit ganska vanligt i alla fall att man talar om studiehandledare på modersmål, att man står för modersmålsundervisningen, och där finns ju möjlighet till fjärrundervisning till exempel. Resurser. Det är tillräckligt idag, just också kring den här frågan, att det här har man ju vetat om. Jag förstår att det är oroligt, men hur känner du själv som politiker att det är så här, satsas det tillräckligt på det, eller vet man att det är så här, det här kommer ju, det blir en kris och då kommer vi lösa det? I den meningen har vi ju en kris när det gäller just lärarbristen. Där är vi ju liksom bara i början av någonting som vi vet kommer eskalera de kommande 5 åren. Så att det är klart att det har inte gjorts tillräckligt. Och det är ju en fråga också som utskottet kan engagera sig väldigt mycket i. Vi har haft hearings och så vidare som handlar om hur ska vi på olika sätt kunna se till att täppa igen de här minus 60 000 de kommande 5 åren. Det är ju en diger uppgift, men den är inte enkel tyvärr. Alltså det går inte att lösa på ett enkelt sätt, för det måste också göras på bästa möjliga sätt. Och då är det förstås en kombination av nya ingångar, av KPU, utav möjligheter för de som är pensionerade att komma tillbaka, för de som jobbar att inte gå i pension utan vänta ett litet tag. Att få de som kommer från andra kreativa branscher. Jag ska släppa in de andra också, för det låter som att det behövs liksom att både testas utan att kompromissa på kvaliteten, men att det behövs massa olika, som du var inne, att man med högskola jobbar lite out of the box, att man liksom och läser, och att också olika lärosäten och skolor har mandat. Men det är klart att man kreativa. Måste vara out of the box om alla gör exakt bara det som man är satt att göra. Hur ska man kunna uppfinna någonting nytt? Jag menar, hela uppdraget men handlar ju om... Men möjliggör systemet idag att man tänker kreativt och ja, hittar det skulle andra jag vilja säga ganska stor utsträckning att det gör. Annars skulle ju inte Malmö högskola kunna se till att man har svenska 2 till exempel som en del i sitt, eller att man jobbar med samverkan eller samproduktion, eller att man har olika KPU-lösningar. Men det görs ju inte tillräckligt. Det är klart att det hela tiden går att göra mycket mer, men jag vill nog påstå att man kan vara mer kreativ inom systemet än vad man är på många håll. Och det gäller nog både utbildarna och det gäller de som anställer. Roberto och sen Kerstin. Jag vill just en fråga. Det handlar om utbildningsvolymerna. Både när jag pratar med högskolan i Malmö, men i Göteborg och Stockholm, så söktrycket till utbildning har ökat. Och då undrar vi ut i verksamheten, men varför ökar man inte volymerna som kommer in då? För då borde man öka volymerna som kommer ut. Och så säger högskolan att vi kan inte ta in fler, för det handlar om ersättningsfrågorna. Och tänker jag, då bör det gå upp på en politisk nivå. Vad är det som gör att vi inte ökar volymerna? Ställer jag en fråga, kanske inte jag ska göra. Men vi gör ju det delvis. Med ett par tusen platser. Och sen kan ju faktiskt lärosätena själva laborera. Det är ju inte bara de nytillkomna platserna som pekas ut som just 2300 lärarplatser, utan det är klart att de måste ju också universitet och högskolor själva måste ju dimensionera på något sätt grundläggande. Man kan inte bara säga att allt det vi har ska användas precis som det har gjorts de senaste 10 åren, och sen eventuella nytillskott. Det är det enda som kan täcka kommande arbetskraftsbehov, utan det är klart att lärosätena måste titta på så att nej, men vi skulle kunna utbilda fler, får man väl omprioritera, därför att det är liksom den lilla delen som vi tillskjuter, måste man ändå säga, i förhållande till antalet platser. Kerstin? Nej, men jag tänker det är bra om man kan göra lite mer beräkningar också, för att vi kommer ju behöva, det tar ju lång tid att utbilda nya lärare, men vi kommer ju behöva följa nu de här barnkullarna, och vi behöver göra simuleringar framåt och kanske ha en mer flexibel lärarutbildning, så man kan gå från ett stadium och följa med till nästa. För det är där som jag tror nu att vi måste göra sådana beräkningar och kanske tänka lite utanför. Och det är inte riktigt möjligt idag, även om vi är kreativa, så finns det sådana begränsningar. Så det tror jag skulle vara viktigt. Det var konkret synligt. Jag skulle börja säga att det handlar väldigt mycket om en demokratifråga, den här med lärarutbildning. Jag tror att det är mycket som är centraliserat till Stockholm. Det behöver mer
makt till Malmö, för att vi har varit duktiga. Vi har varit väldigt duktiga. Jag tar bara ett exempel. Vi har varit väldigt duktiga med att diskutera det här med hur kan vi investera de nya anlända lärarna. Och varit först i landet som har faktiskt gått ut, diskuterat, skrivit debattartiklar. Men när frågan kom upp så har vi inte fått den. Det är Stockholm som har fått den. Jag tror att Malmö har ju väldigt mycket i samarbete med Malmö stad har ju faktiskt haft massor med diskussioner. Hur kan vi investera de nyanlända lärarna? Nu pratar vi, det är inte lösningen för lärarbristen, men det är en liten del av lösningen. Hur ska vi använda oss av den kompetensen som kommer hit? Vi tar emot eleverna, men vi glömmer ofta deras lärare som kommer på samma båt och så vidare. Men de här lärarna ofta har ju kunskaper i deras ämnen och behöver ju. Och det har vi faktiskt detaljerat diskuterat med vår dekan i många diskussioner. Hur kan vi göra? Men när frågan kom i snabba spåret så blev det en annan snabba spåret än vi själva har tänkt ut att göra i Malmö. Men nu kommer ni komma igång i augusti. Och där tyckte jag att det handlar väldigt mycket att hur kan vi försöka ta vara på de erfarenheterna som kommer från söder. Mm. Okej. Okay. Ja, det var tydligt. Mm. Lena, jag tänker utifrån Skolforskningsinstitutets perspektiv. Hur kan ni bidra och underlätta? Och hur jobbar ni konkret med just den kompetensförsörjningsbehovet som finns kring lärare framöver? Det är ju inte alls någonting som ligger i vårt uppdrag kring de frågorna. Vårt uppdrag det är att ta fram forskningsöversikter, systematiska översikter över arbetssätt och metoder som har vetenskaplig grund för att de fungerar bra. Och se till att få ut dem i ett användbart skick till lärare naturligtvis. Och sen som sagt finansiera den här typen av praktiknära forskning då. Så det är inte riktigt vårt uppdrag. Men så att jag skulle vilja hoppa tillbaka lite grann till det som du har tagit upp mycket och vad som kommer att ta upp. Vi måste ha ett nytt mindset kring de här frågorna överhuvudtaget och inte se alla dessa barn, ungdomar och vuxna som oskrivna blad. För vi pratar hela tiden om vad de ska lära sig. Alltså de har massor med sig. Tänk på alla språkkunskaperna som alla vuxna har med sig som vi skulle kunna utnyttja i skolan. Dessutom ser det väl så här att och det vet inte jag hur många som känner till, för nu är jag ute på djupa vatten omkring språkundervisning, men vad jag förstår så är det ju ändå så att den stora mängden utav våra språkkunskaper handlar inte om de här overta, att jag råkar prata svenska nu och någon pratar, och imorgon kanske jag pratar engelska, utan det grundläggande, det gäller alla språk. Vi ska jobba via de här barnen och elevernas egna språk till att börja med. Alltså det finns ju väldigt mycket som man kan utnyttja, och jag tror att många av dem är väldigt trötta på att bli bemötta i form av ett bristperspektiv. Vi har mängder med lärare som vi skulle kunna använda nästan direkt in i systemet. Det är klart de måste känna till våra regelsystem och så vidare, men jag är en av de som är djupt kritisk till lärarlegitimationsreformen, för jag tycker att den handlar om formaliteter. Det går helt och hållet på tvärs på de stora förändringsprocesserna som vi har haft under många år nu inom ramen för Bologna-processen, där vi alltså övergår till att tänka kompetenser och reell kompetens istället för formaliteter. Och jag tror att lärarlegitimationsformen stoppar upp rätt så mycket lösningar som hade kunnat fungera bra, där man utnyttjar människors kompetenser utan att de har rätt papper med sig in i processen. Mm. Tack. Det är stora frågor under en timme, och både just utifrån elevernas perspektiv, rekryteringsbehov av lärare, och ni har både målat upp utmaningar, lösningar och annat. Så jag tänker att vi ska försöka knyta upp det här samtalet som bara skrapat på ytan kring viktiga frågor och som där ni jobbar med det dagligen och kommer fortsätta dialogen. Tänker att ni ska lite försöka vara så konkreta som möjligt. Och jag kan tycka ibland att det är enklare att ge råd till någon annan än att själv vet vad jag ska göra. Ni vet också, man är otroligt klok när man pratar med sin vän och säger så här, du borde göra så här, och så här, när man själv ska göra så bara, och det var inte så enkelt. Men jag tänkte att ni faktiskt ska, så jag ska göra det lite enkelt för er, så att ni ska få ge råd, konkreta råd till varandra. Jag tänker att du, Kerstin Tam, ska få vara Lena Hallengren och säga just, om du var Lena Hallengren, vad skulle du prioritera och vilka ändringar skulle du göra som skulle ge stort resultat för att skapa en mer hållbar utveckling? Ja, jag skulle då vilja ta ett helhetsgrepp om utbildning. Se
elever, studenter och lärare i ett större socialt sammanhang. Jag tror att vi måste, det är lite isolerat med både skolan men också lärarutbildningen. Jag tror att man behöver se det här i ett mycket större sammanhang, socialt sammanhang, och därför utgår ifrån det när man nu ska bygga upp en ny skola, blir det lite grann i alla fall en modifierad skola här framöver. Jag tror att det behövs fler mentorsprogram för ömsesidigt lärande som Nektergalen, och det är viktigt att de nyanlända eleverna, barnen, får en framtidstro. Jag tror att det är väldigt bra med den här typen av mentorsprogram för att man ska se att det finns en möjlig framtid. Också det skulle vi då vilja stödja. Och jag tror också på att vi behöver faktiskt nu, som jag var inne på tidigare, också lyfta mer vikten av kultur och idrott och praktiska ämnen för barn och unga. Det är genom att lära sig genom görandet, koppla det. Om man inte alltid har språket med sig så är det en viktig utgångspunkt för att utveckla ett språk. Och det här med att läsa är väldigt, väldigt viktigt naturligtvis. Och det tror jag man kan få in i om man utgår mer ifrån erfarenhet, skapar de situationer i skolan där man får lära sig och göra mycket mer i praktiken också. Mm. Det okay. Tänker jag satsa på. Ja, ja tack. Det var konkret. Jag tänker att du, Lena, ska få vara, vilket jag skulle vilja vara ibland, chef för pedagogisk inspiration i Malmö. Vad skulle du prioritera då? Skriver jag. Ja, precis. Ska också säga att jag ska göra ett besök och verkligen förstå vad ni gör, för det vet jag egentligen inte riktigt. Jag vill jag verkligen måste säga. Jag tycker det är, tänk om det fanns pedagogisk inspiration i alla våra kommuner. Jag tror nämligen att det är en av de saker som verkligen behövs. Så att frågan är ju hur ni ska liksom marknadsföra och verkligen visa upp vad ni kan och vad ni förmår. För att det är ju inte bara myndigheter som ska sprida goda exempel, utan jag tror att det är en viktig utmaning verkligen att försöka få bli en lite role model. För jag tror att det är pedagogisk inspiration som många professionella i skolan idag behöver. Det låter kortfattat, men det är en enorm utmaning. Men jag tror att det inte skulle vara, en ganska bra idé. Mm. Så du skulle med sig till att positionera och se till att alla känner till pedagogisk inspiration. Jag tror att här finns ett område verkligen som det handlar om att sprida kunskapen om och få fler att... För finns det fler som jobbar på ett liknande sätt så betyder ju också det att pedagogisk inspiration i Malmö får någon att liksom spegla sig med och byta nya idéer med. Och det kommer utveckla pedagogisk inspiration ytterligare. Mm. Bra. Roberto, du ska få vara direktör för Skolforskningsinstitutet. Du fick lite en passning där innan, men vad skulle du göra konkret om du var direktör? Ska vi säga, starta upp motorerna för en skola på vetenskaplig grund, men som gäller alla våra nivåer. Jag tänker lokalnivå, alltså skolnivå, kommunnivå och nationsnivå, men där det är en röd tråd. Idag känns det mest att man lägger skola på vetenskaplig grund på rektorns axlar och så tappar vi bort övriga nivåer, skulle jag säga då. Jag skulle önska att man knöt an till regionens lokala FU-verksamhet så att man istället för att forska på oss så forskar vi med varandra istället. Så det är aktionsforskning tillsammans. Och en annan fråga som jag vet är lite kontroversiell, men verkar för att vi tillgängliggör grundforskning för lärare. Vi vet vi har haft den diskussionen tidigare. Jag tycker det är viktigt att den skola på vetenskaplig grund måste vår personal få möjlighet till grundforskning. Det har vi inte idag. Och det tror jag är en liten brist. Mm. Starta upp fler forskarskolor. Det är många förslag. Har du många kvar? Sista, det är detta. Forskarskolor även för skolledare och förskolechefer. Konkret. Mm. Lena, har du någon kommentar? Det känns som att vi är lite på rätt spår. För en del saker gör vi redan. Mm. En del saker har jag inte makt att göra. Men du kan hjälpa mig så att jag får makten. Absolut. Och kanske någon här kan... Du kanske kan passa vidare just till någon som har makt i alla fall. Ni alla har väldigt mycket makt. Men om du skulle vara Camilla Wartson Grönvall, vad skulle du prioritera?
Alltså det här är ju ett guldläge som jag fick för att tala om för politikerna vad jag tycker. Jag har alltså ett fempunktsprogram. Jag behöver en halvtimme. Okej, vi men jag, ska ta, jag kan ta det kort. Ja, vi tar några punkter. Absolut. Sen kan ni fortsätta prata utanför scenen. Ja, men om jag bara det kort. Underbart. Och jag vill knyta an till vad Kerstin sa. Att vi kan inte titta på det isolerat med de här frågorna, utan vi måste titta på hur utbildningssystemet och samhället ser ut. Men alltså, att arbeta för att lärarutbildningen, för lärarutbildningen är ändå en vad säger man, en kärnfråga får man väl säga att det är. Och behandla den som andra professionsutbildningar, vilket vi inte gör. Och det innebär att man behöver en egen forskarutbildning. Vi behöver ett vetenskapsområde för undervisning och lärande. Ta in internationell expertis för att bedöma vilka svenska miljöer som håller och kan utveckla kvaliteten på den forskningen. För vi vet att det brister inom ramen för den forskningen. Vi behöver en mycket större metodologisk repertoar. Vi pausar där. Och jag vet jag att listan är lång. Men jag ska lämna ja, precis, över den till politikerna. Jag tänker att ni får prata direkt efter. Och det känns tryggt att listan är så lång och ja, konkret. Mm. Ja. Camilla, jag har inga bekymmer med den biten du har sagt hittills. Däremot så ska jag säga att jag har efter många år nu, jag är för autonomi i de svenska högskolorna och universiteten. Men jag är ledsen när det gäller lärarutbildningen så måste vi in och peka med hela handen. För ska vi få en likvärdighet i den svenska skolan så måste vi också ha en likvärdighet i den svenska lärarutbildningen. Och det har vi inte. Det ser helt olika ut över landet. Så jag är ledsen, skrotade autonomi när det gäller lärarutbildningen och stenhårda nyper framöver när det gäller den. Okej. Okay. Du ska få möjligheten med ett konkret om du var Kerstin och om du var Camilla. Två konkreta. Kerstin och mig också. Okej, det är svårt. Jag har många. Nej, men försök två. Nu, jag skulle bara säga till bara två. Jag hade önskat man gör en nationell kartläggning och en nationell centrum för just de här frågorna för nyanlända och lärande. Där ska experter sitta. Vi har finansexperter, vi har terrorexperter, men vi har inga experter i nyanlända frågor. Men det borde vi få ett nationellt, samtidigt att varje högskola och universitet ska också ha en samordnare kring de här frågorna, för de här frågorna flyttar överallt på alla möjliga högskolor och universitet. Det finns inga som håller i dem, och det är viktigt att det finns en centraliserad. Och sen är det i Stockholm släppmakten till Malmö. Bra, det löser det mesta. Yes, Camilla, om du håller med här. Om du var Kerstin Tam, vad skulle du prioritera? Ja, man läser ju alltid saker på seminarier. Idag har jag lärt mig att en utvecklad demokratisering av Sverige är att Malmö får mer makt. Så att det var en av slutsatserna idag. Och om jag vore du så skulle jag ta ut svängarna så mycket jag bara kunde. Jag skulle fokusera på att stötta både forskning på det viset som ni har möjlighet att kunna göra, men också att utveckla lärarutbildningen. För ni har ju förutsättningar på ett sätt som få högskolor i Sverige har, skulle jag vilja säga. Jag vill se svenska som andra språk hos alla. Jag vill se digitalisering, specialpedagogik en del i detta, men inte minst ledarskapsutveckling. För ledarskapsutvecklingen, den möjliga, saknas den, då hjälper det faktiskt inte de andra delarna heller, utan där är ju nyckeln till mycket av det som vi behöver möta. I övrigt så finns det ju så mycket av det som alla har sagt här som behöver tas in och som jag vet att ni jobbar med, så att det känns ganska tryggt. Men en snabbspår, ta gärna fram förslag som regeringen kan få titta på och hugga tag i. Det hade varit jättesmaskens, tycker jag. Tar vi med oss. Fint. Tack så mycket till er alla. Jag tycker ni har varit konstruktiva, och framförallt så blir det väldigt tydligt att de här frågorna behöver en mer dialog, en mer samproduktion ta med mig kring det här framöver, för att kunna se till att utifrån alla utmaningar som finns så blir skolan än bättre framöver för alla elever som går i den. Så tack till er, och tack till er som har lyssnat också. Tack. Tack. Tack mycket.